Älskling, vi måste kontakta en jurist med det här. Det kommer inte gå annars. Vänta, vad står det? Men hur ska vi göra då? Du vet att vi inte har pengarna för det här. Men det är inget val. Det här måste ju lösas med juridisk hjälp så fort som möjligt. Men vi måste ju vänta till löning åtminstone. Du vet att de debiterar flera tusen bara för att ens titta på vårt fall. Men Micke snackade ju om någon juristbyrå häromdagen. Vänta, jag tror jag fick ett kort. Här. HI juristbyrå. Micke sa att de gör så någon kostnadsfri case review utan att man binder sig. Jag kan ju ringa och kolla med dem i alla fall. Det låter ju jättebra. Nej, men ring och kolla. Gör det. Hej och välkommen till HI juristbyrå. Hej. Jag har hamnat i en jobbig situation som kräver juridisk hjälp. Jag vill gärna att någon kollar på mitt case. Jag förstår. Ni kan använda er av vår case review. Det är en tjänst vi har som är kostnadsfri, där vi gör en översiktlig granskning av ert ärende. Ni skickar era handlingar till oss och vi kommer inom 24 timmar ge er en återkoppling. Information om hur ni skickar era handlingar, det framgår på vår hemsida, men vi kan även ge er en länk med information om hur det går till. Okej. När vi återkopplar till er så kommer vi förklara vad det är som har hänt, men även hur vi kan hjälpa till. Vi kommer även ge er en kostnadsoffert. Med information om det totala arvodet för det juridiska arbete som ert ärende kräver. Tack så jättemycket. Du anar inte hur mycket det här betyder för oss. Vi skickar över all info direkt, så hörs vi. Kolla. Är det... Vi har kommit. Det är bra.